Men han var för blygsam. Hörni, så här år så brukar man ju prata om vårtecken. Det är lärkor och det är knoppande krokusar och sånt där. Men så i veckan slog kung Bore till igen med snökaos på sitt skräckvälde. Ja, på vårdagjämningen. Mm. Det var väl sällsynt opassande. Men du, får jag fråga en sak där, Ingvar? Ja. Jag såg en sidensvans häromdagen. Ja. Är det uppseendeväckande? Ja, var den ensam? Ja, är två var det, tror jag. Var det två? Ja. Mm. Ja, så här år så borde de vara på väg norrut. Lotta och Sture heter de. Jaha, de presenteras ju också. Ja. Du är säker på att det var två fåglar? Ja. De hade sidensvans i alla fall. Ja, Lotta och Sture sidensvans. Ja. Ja. Men ska de dyka upp så här års? Alltså upp i bemärkelsen de ska flyga norrut. Jaha. Ja. Mm. Så att de ska inte hålla till här nere i Mälardalen. Kort sagt, detta väder var i alla fall lite snopet för alla oss som hade tagit fram vårkappan. Men vi kan ju trösta oss med ljuset som Jessica brukar påpeka. Mm. Och idag är det väldigt ljust. Ja. Och det är vi jätteglada för. Ja. Brukar du påpeka att man ska trösta sig med ljuset? Ja, men jag tyckte att det blev en massa vädergnäll helt enkelt sist. Ja. Ja, och jag kände att det var onödigt, för solen hade ju kommit. Det är ljust. Ja, och jag, på den punkten håller jag med. Ja. Jessica, är du emot gnäll överhuvudtaget? Vanligtvis absolut inte. Gnäll är lite av min livsluft. Men jag tyckte just att vädret, det hackades omåttligt mycket på vädret. Jag tyckte man kunde låta vädret vara lite grann. Mm. Lämna vädret i fred. Vad har vädret gjort det för ont? Ja. Ja, precis, ja. Men alltså, man kan ju hitta vårtecken. Jag har gjort det i almanackan. Där står det... Ja, det är det verkligen. Och så måste vi konstatera att det är vår. Ja, det är fantastiskt. Vår. Ja, det är vår i Mälardalen. Förlåt? Ja, det är otroligt. Ja, jag har faktiskt stått i en skogsbacke hela förmiddagen. Och oj! Det är väldigt olikt mig, men det var en bra dag att göra det, kan jag säga. Skogsbacke in i stan eller utanför? Nej, utan ute på landet. Jaha. Hade du gummistövlar på dig? Jag tänkte faktiskt ta gummistövlar och så tittade jag ut innan jag lämnade stan och tänkte, nej, nu tar jag en risk. Och så tog jag mina Blundstones istället. Och det gick bra. Oh. Det var nästan torrt. Och, där stod du och njöt av solskenet och fågelsången. Jag deltog i ett lantmäteriärende. Jag ska inte påstå att jag förstod riktigt vad som hände. Men det var pinnar och satelliter och laser och sådär. Och det gick bra? Tror jag. Mm, vad roligt. Mm. Men i veckan slog ju kung Bore till. Värre än på länge, kan man säga. Det var snökaos och blixthalka. Det är glömt på vårdagjämningen. Glömt nu. På torsdagen. Det är det. Ja. Men en del kommunikationer lamslogs i alla fall av denna snö. Tillhörde ni de drabbade? Jag åkte faktiskt med en buss igår som körde fel. Och den körde fel, alltså chauffören körde fel på ett väldigt... speciellt sett. Han upptäckte det ganska långt, och då hade oro så här uppstått i bussen när vi åkte helt fel väg, och ingen vågade riktigt säga något. Och så plötsligt hör man nu han harklar sig i mikrofonen, och sen åkte vi liksom en liten sightseeing-tur runt Vasastan. Ja. Det är som Tage Danielsens, den där utmärkta modellen. Bussförare som tänkte att vad fan. Ja. Så den känslan. Sen mycket uppsluppen stämning. Det här var inte väderrelaterat, vet. Men en buss. Kommunikationsrelaterat. Alltså, jag vet, det var rätt många bussar som blev inställda, tror jag. Mm. När det var som, den här borde ha blivit till. Men nu kan vi alltså sätta på oss vår nya vårkappa. Ett annat vårtecken infaller på tisdag. Man kan lita på almanackan. Vi har kunnat glädja oss åt ett fantastiskt vårväder i veckan, men nu gör kylan comeback på vårdagjämningen. Ja, idag var det tråkigt. Ja. Fast jag tycker det var bra faktiskt. Åtminstone i Stockholmsområdet. Jaha. Därför att det blev så väldigt bra som solfilter. Ja, du tillhörde de som såg den här förmörkelsen. Jag såg den, bananen i skyn. Ja, ja just, då behövde man inte något annat filter, utan du kunde se med blotta ögat upp mot himlen. Och det var ju så att i Umeå hade de förvarnat att de höll alla småbarn inne på dagis och annat, därför att de var så rädda att de skulle gå ut och bränna sönder ögonen. Annars är det ju liksom det enda hokus pokus vi har kvar, som jag gillar så himla mycket, när de går ut i nyheten och berättar om man ska titta genom papper och bak och framvända kikare och akta, det blir lite så här Mumin-katastrofen kommer stämning på det här. Lånstrumpa över tv. Ja, men var det någon mer än Jonathan som såg förmörkelsen? Inte alls. Nej, dumt nog. Jag trodde att eftersom det var möjligt att man inte skulle se den alls. Ja, det trodde jag också. Jag ringde ungarna och frugan och tvingade dem att gå ut och titta. Så apropå det, har ni sett någon norrsken i veckan? Nej, men jag har missat alla himla fenomen. Mm. Alltså, jag
är ju norrifrån. Jag har fått, jag fick skeppan full när jag växte upp. Men jag menar, det är jättevackert. Trött men... på norrsken. Nej, jag är inte trött på norrsken. Jag bara menar att det inte... Så fruktansvärt. Det kanske är skadligt att jag har varit där och gjort det. Och så dekadent. Ja. Ja, nej, jag gick ut och tittade och försökte hitta några norrsken, men jag misslyckades skändligen. Veckans rubriker har handlat om stormen som... Hej och välkommen. Hej. Hej. Ja hörni, vi har kunnat glädja oss åt ett fantastiskt vårväder i veckan, fast idag är det då som sagt lite ostadigt. Jag kan säga att jag felbedömde kraftigt naturens vårkänslor för mig. Du det? Ja, de hade gått över kan jag säga när jag cyklade hit. Ja, du stod där inomhus och tittade ut och tänkte det här är en vacker vårdag och så går du för lättklädd ut och cyklar i motvind. Ja. Ja. Ursäkta mig, naturens vårkänslor? För mig. Kan du utveckla det lite grann? Ja, alltså det var ett försök till en lustighet som handlar om någon form av reciprocitet i förhållandet mellan mig och naturen. Jaha. Men hörni, just det. Här kände vårkänslor, de var inte besvarade. Nej, inte ett dugg. Nej. Det var så det var. Ska en liten teckning till dig sen, Jonas. Och på söndag så är det... En teckning? Ja, men alltså för att förklara det. Jaha, okej. Okay. På söndag är det vårdagjämning. Och det tycker jag faktiskt man skulle kunna fira lite mer än man gör, vårdagjämningen. Ja. Vad sägs om att göra en helg, en mathelg? Det där har liksom blivit en vardagjämning. Det är jo. Ingen som uppsatt. Nej, verkligen inte. Ja, hörni, veckans rubriker, de har handlat om det ryska tillbaka. Ni har inga vårtecken som ni känner pockar på att berätta om. Nej. Nej, inte så värst. Ja, jag tycker det här dammet. Ja, dammet. Mm. Ja. Det tillhör innerstaden. Och, ja. Och morgonsolen, jag märker att när vårdagjämningen närmar sig, jag bor högt uppe i mitt hus och då, någon gång, precis nu har det börjat, så kommer det in som laserstrålar tidigt på morgonen från öster och liksom bara bränner bort färgen på mina bokryggar så jag får liksom skydda dem på. Och då ser man att det är dammigt i luften. Det också. Man ser också sina fönsterrutor. Ja. På ett väldigt påtagligt sätt. Ja, skälet att man inte ser ut. Exakt. Jag ska säga att krokusarna är precis på gränsen. De är fortfarande förslutna och gröna. Men jag tror att när som helst så exploderar de. Spännande. Bland dagarna kan vi notera att det idag...